23, 29 och Kristi tittar på funktionen y är lika med x multiplicerar med x minus 6 i parentes plus 8 och säger jag kan direkt se två olika värden som ger y-värdet 8 och på det sättet hitta funktionens symmetrilinje. Förklara hur Kristi kan se det och bestäm sedan symmetrilinjen. Ska vi titta? Om vi sätter in, vi säger y är lika med x multiplicerar med x minus 6 plus 8. Om vi sätter in att den här, hela den här, blir 0. Vad blir det x då? Om vi tittar på först x är 0 så har vi 0 minus 6. Då får vi 8 är lika med 8. Om vi sätter in att den här i parentesen blir 0 så har vi 6 då. Därför att 6 minus 6 plus 8 är lika med 8. Så har vi två värden som är 0 och 6. Så symmetrilinjen hittar vi genom att addera 0 och 6. Det är därmed 2 som är 3.